Välkommen. Dagens video handlar om promenad på Sjöres. Häng med! Och fota ska jag göra nu. Mamma, kan du röka lite? Vet du vad jag ska ta Här är blått och där är stranden. Vänta bara tills hon har filmat färdigt. Dagens video är över. Glöm inte prenumerera, like och kommentera. Vi ses imorgon. Hej då!